6101. Fiat springer med konstant hastighet. Diagrammet visar hur långt hon har sprungit efter ett visst antal sekunder. Så det här är tid i sekunder. Som vi ser här, vår x och vår y är sträcka i meter. Så här. Hur lång tid tog det för Beata att springa 60 meter? Ska vi titta på 60 meter här. Går vi till röda så ser vi det. Det är i order 8 sekunder. Så, B. Hur långt hade Beata sprungit efter 5,5 sekunder? Så är vi här är 5. 5,5 där. Den där punkten. Då har vi 40 meter.